Hej. Hej, hej, hej. Jag tänkte att jag skulle prata om min utmattning. Eller egentligen vägen som ledde upp till att jag under flera års tid låg på gränsen till utmattning. Att jag i så många år levt i en total stress. Ångest, självkritik, allt sånt här. Och först hade jag tänkt att jag skulle göra det här till en video, men... Fan, det är så tråkigt att behöva titta på en för lång video. Så att jag delar upp det i tre istället. Så i den här första delen tänkte jag att jag bara ska... Idag blir det storytime. Jag ska berätta för dig, för er, om... Helt enkelt berätta om vad jag gick igenom från att jag var 15-16. Som ledde upp till att jag levde i den här enorma stressen. I den andra delen tänkte jag sen att jag baserat på det ska gå in och mer förklara hur jag ur ett med chakrasystemet som verktyg kan förstå det jag gick igenom. För att sen i den allra sista delen då prata om vad som blev vändningen för mig när jag hittade mediyogan och varför det då blev en sån stor vändning. Varför det verkligen funkade för att läka mig själv och nycklar det har gett mig för att inte... hamna där igen. Om jag är på väg att hamna där igen så vet jag vad jag ska använda för att komma tillbaka. Så jag vill börja den här storyn när jag gick i gymnasiet. För att går jag tillbaka till varför jag hamnade på den platsen jag hamnade på när jag mådde som sämst. Kan vi byta ut den här nu här? Vill du ha en annan leksak? Vill du ha den? Den kan du ta. Varsågod. Fan, den lät ju ännu mer. Gud, nu tar jag tråden. Vi ska börja gymnasiet och dagen till ära. Jag tänkte inte ens på det här. Eller jo, okej. Gud, nu ljuger jag. Jag tänkte på det. Jag såg den i garderoben och så tänkte jag, fan, den där ska jag på mig. För det här är en tröja som jag köpte när jag var 16. Så representativt. I'm gonna take you back to 2007. Jag pratade lite om det här i min första video. Och... det som allra flest hörde av sig till mig om var just det jag ska prata om idag, som är min sociala fobi och den otroliga rädslan för att rodna eller bli röd i ansiktet. Det här är något som jag i princip aldrig har pratat högt med någon om förut, förutom med mina psykologer som jag haft under åren, för att det ligger så otroligt mycket skam i det. Det har också gjort att jag försökt hitta andra som har varit igenom samma, men jag har känt mig väldigt ensam. Men det som hände när jag lade ut den här videon var att det som allra flest hörde av sig till mig om var igenkänning i den här otroliga rädslan för att rodna. Så att därför känns det så viktigt för mig att verkligen prata om den högt. Nu har jag spelat in den här videon några gånger för jag blev så missnöjd de första gångerna och jag känner att jag bara... det blev så rörigt. Hoppas inte att det blir det den här gången. Och första gången som jag spelade in den, alltså då var det ändå en liten spärr att typ prata om det här högt, även om det bara var till kameran. Men nu när jag spelat in den några gånger känns det bara helt normalt. Så att det är verkligen att så här våga, att våga vara sårbar och våga prata om sånt som man skäms över är en sån viktig nyckel. Och det har också varit en viktig nyckel för mig på vägen. Men skit i det, nu ska vi börja. 2007, jag började gymnasiet. I gymnasiet så var det någonting som hände. Det här var ganska tidigt i början av gymnasiet. Som jag aldrig hade varit med om tidigare. Jag minns en specifik händelse när jag står och pratar med en tjej. Och vi pratar bara om något vanligt. Hon frågar mig om, I don't know, vad som helst. Och helt plötsligt så blir jag out of nowhere röd i ansiktet. Jag börjar rodna. Och ni vet vad som händer när man börjar rodna. Då börjar man tänka så här: nej, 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 gud vad pinsamt, nu blir jag röd i ansiktet. Jag får absolut inte bli röd i ansiktet. Nu måste jag sluta bli röd i ansiktet. Nu, nu, nu. Och det enda som händer är ju att man blir mer röd i ansiktet. Och man slutar absolut inte vara röd i ansiktet. Och det är klart att jag hade rodnat förut om jag var med om något pinsamt. Eller I don't know. Men det hade aldrig hänt så här. Att jag bara stod och pratade med en person om någonting normalt. Och helt plötsligt började rodna. Så att det där började så att ett litet frö i mitt huvud. Som gjorde att jag ganska snabbt
när någon skulle komma och prata med mig, så tänkte jag så här: gud just det, jag kommer ihåg sist när jag blev så där röd i ansiktet. Nu får jag verkligen inte bli det. Jag hoppas jag inte blir det igen, för jag vet ju inte vart det kommer ifrån. Och det gjorde ju att jag tänkte på det, och därför så hände det. Så att ganska fort i början av ettan så eskalerade det till, från att det här inte hade varit ett problem för mig. Herregud, jag har alltid varit så outgoing, extrovert. Älskat att stå på scen, sjungit, dansat. Jag gick också i musikklass. Älskat att hålla presentationer i skolan. Alla de här grejerna. Från det till att jag då helt plötsligt, ganska snabbt, började rodna så fort någon pratade med mig. Så fort någon tittade på mig. Så fort någon nämnde mitt namn. Så fort jag kände att jag kanske skulle hamna i fokus. Så att det här började ta över mitt liv mer och mer och mer, tills det till slut tog upp 98% av min mentala förmåga när jag var vaken. Hela mitt vakna liv gick ut på att vara livrädd för att rodna och försöka göra allt som stod i min makt för att kontrollera att det inte hände, vilket såklart inte funkade. Så det gjorde att jag började skämmas så otroligt mycket över mig själv. Från att ha varit den här extroverta, outgoing, sociala, så blev jag istället någon som drog mig tillbaka. Jag sjönk ihop. Jag blev livrädd för att någon skulle prata med mig. Jag drog mig tillbaka från kompisar, för att jag började känna att det fanns ingen som egentligen skulle vilja vara med mig. Jag skämde så mycket över mig själv. Kände inte att jag var värd att älskas, inte värd att tyckas om. Jag minns att jag, alltså hela min tillvaro blev en sån stor ångest och stress. Så att jag hela tiden var min kropp i sympatikuspåslag, alltså stresspåslag. För att stress börjar ju alltid i hjärnan, så att en enda tanke kan ju starta en hel stressprocess i vår hjärna. Ofta så är det våra tankar, eftersom vi oftast inte möts av verkliga hot som typ ett lejon på gatan eller whatever. Så är det ju oftast våra tankar som sätter igång den här stressen. Och ni kan ju tänka er då, när 95% av min tankekapacitet gick åt till den här rädslan och snurra i de här tankarna om och om och om igen, så var min kropp ständigt i stressläge. Och jag minns att jag grät på skoltoaletterna. Jag försökte verkligen, jag ville bara komma därifrån. Jag ville inte gå ut till rasten, för att jag kanske behövde prata med någon. Jag vågade inte gå in på lektionen, där jag kanske skulle få en fråga. Annars satt jag bara och var livrädd och på helspänn hela tiden om jag skulle få en fråga. Jag kommer ihåg att jag gick så långt som att vi höll på med något så här töntig grej, att man skulle försöka svimma. Man höll händerna på något sätt och skulle hyperventilera. Skitsamma. Och jag kommer ihåg att jag gjorde det själv och hoppades att jag skulle svimma i skolan, så att jag kanske skulle kunna bara få åka in till sjukhuset eller bara få komma därifrån. Och det här var ju såklart inte bara i skolan. Jag var livrädd för att gå till butiken. Jag var på helspänn när jag gick på gatorna om någon skulle fråga mig om vägen. Det började med att jag ändå kände mig trygg i min familj. Där skulle det inte hända, men ganska snabbt eskalerade det till att jag var inte trygg där heller, utan jag blev röd i ansiktet om någon pratade med mig vid middagsbordet. Det tog helt enkelt upp hela mitt liv. Ja, men ni fattar grejen. Så när jag tog studenten så hade jag ju utvecklat verkligen en full fobi. Alltså det här är verkligen en fobi för att rodna. Min kropp var i ständigt stressläge och jag hatade min kropp, för jag kände mig som en fånge i min egen kropp. Jag kände att jag var fast i min egen kropp. Att det var min kropp som gjorde att jag inte kunde vara den jag egentligen var. Senare, jag kommer prata om det i nästa video, så förstod jag att jag var inte alls gisslan till min kropp. Det var mina tankar jag var gisslan till. För det jag gjorde, eftersom jag inte kände mig trygg i min kropp, så gjorde jag allt för att fly därifrån. Jag flydde till huvudet. Jag var hela tiden i mina tankar. Det var aldrig tyst här uppe. Jag vågade inte vara närvarande och hemma i min kropp, för jag kände mig verkligen inte trygg där. Och med tankarna så försökte jag ju då, när det är kaos på insidan, vad försöker vi göra? Jo, men vi försöker kontrollera allt och alla. Så jag blev ett totalt kontrollfreak. Jag försökte kontrollera alla situationer, alla outcomes som kunde hända av en situation. Jag gick ständigt i mitt huvud och kontrollerade och analyserade allt som skulle kunna hända. Och det gjorde ju också att jag hade väldigt svårt att dels att känna min kropp,
Men också att vara närvarande. Jag var inte närvarande, jag var helt fast i mina tankar. Jag var inte närvarande i vad som hände här och nu. Jag tror att det är en stor anledning till att, alltså jag har så sjukt dåligt minne. Jag har inte mycket minnesbilder från min gymnasietid eller åren efter som jag verkligen kan komma ihåg. Och jag tror att en stor anledning till det är att jag inte varit där. Jag har inte varit närvarande. Jag har varit fast i de här rädslorna. Jag har varit förblindad av de här rädslorna och av mina tankar. Så hade jag gjort någonting under min gymnasietid för att försöka göra något åt det här. Ja, men dels hade jag ju såklart gjort allt för att söka efter liknande. Var det någon annan som var med om det här? Hittade ingenting. Jag hatade mitt utseende. Jag började försöka kontrollera genom att kontrollera med mitt utseende. Det här hände många år efter också. Jag vet inte hur mycket pengar jag har lagt på typ dyrt smink, dyra hudvårdsprodukter. Jag tänkte att det var det som var problemet, att jag hade så ful hud. Så att jag började kontrollera min liksom vikt genom att jag varit i såna extremer. Dels verkligen ätstörningar när jag har gått på spinning 2 gånger om dagen, gråtit om jag har missat ett spinningpass, rasade otroligt mycket vikt, till att jag helt sket i allt som hade med träning att göra, har istället dövat med mat. Alltså jag har varit i såna otroliga extremer där jag verkligen har misshandlat min kropp för att jag har hatat den så otroligt mycket. Men gud, jag börjar bara bladda loss, jag tappar tråden. Det jag skulle säga var, jo men en sak som jag gjorde då för att försöka, jag försökte ju hela tiden hitta lösningar till det här, jag vill ju inte leva så här. Så att när jag var typ 17 tror jag att jag hittade någon psykolog, och det måste ha tagit veckor innan jag samlade mod till mig och ringde den här psykologen för att boka en tid. Och jag tror att jag skrapade ihop liksom barnbidrag eller vad man hade då för de här 800 kronorna eller vad det kostade för att kunna gå dit en gång. För jag vågade ju absolut inte be mina föräldrar, det fanns ingen jag skulle säga det här högt till, och det skulle dröja många år innan jag vågade det. Så gick den här psykologen och liksom berättade det här för henne. Samtidigt rådnade jag ju då jättemycket, men det kändes liksom okej, för att jag var ju där för att visa att hallå, det här är ett problem. Det känns inte som att hon fattade vilken verkligen fobi det här var. Jag tror att för mig så behövde jag hitta till yogan, för jag behövde gå in. Det här var ju minnen som lagrades i min kropp. Det här var saker som lagrades i mitt, liksom hela mitt system. Så att jag har behövt gå in och jobba fysiskt och jobba energimässigt för att lösa upp de här grejerna själv. Inte bara sitta, även om jag har fått saker från att gå psykologer och sitta och prata om saker och analysera, så vi kan ju analysera en oändlighet, men jag har behövt gå in i min egen kropp och mitt eget system för att läka det här. Men, så hur som helst, så jag tar studenten, självkänslan är otroligt låg, jag har ett otroligt självhat, jag skäms otroligt mycket över mig själv, jag hatar min kropp, jag hatar situationen jag är i, och jag har levt i så många år i ett otroligt stressläge. Så att när jag är ungefär 18, då börjar den här ångesten och stressen också manifestera sig fysiskt. Jag åker in flera gånger på akuten för otroliga smärtor i magen, och man har svårt, man hittar ingenting. Tills jag till slut hamnar där en gång, och det är så illa så att jag blir inlagd i några dagar och får sova över. Och då hittar man en inflammation i min bukspottkörtel. Man har ingen aning om vart det kommer ifrån, för ofta får man det om man kanske har druckit för mycket alkohol. Jag drack inte alls mycket alkohol då. Eller så får man det för att man är gammal. Och jag var ju 18 år, jag var inte gammal. Så det kommer alla de här symptomen som det börjar liksom manifestera sig fysiskt på mig. All den här ångesten, all den här liksom smärtan, all den här stressen. Men jag tar i alla fall studenten och jag gör saker, så att det har inte begränsat mig i att jag har dragit mig helt undan och struntat i att göra saker. Så att jag flyttar till Paris, jag pluggar till kläddesign, jag börjar plugga andra saker, jag flyttar till Malmö. Jag har verkligen gjort saker, men hela tiden har jag levt med den här otroliga stressen. Det som hände efter gymnasiet och flera år därefter var att jag hamnade i en otrolig överprestation. Jag presterade i all oändlighet för att bevisa mitt värde. Jag fick, när jag gick på universitetet, jag har vunnit priser för att jag skrev bäst uppsatser. Jag fick alltid alla rätt på proven. Jag har verkligen överpresterat för att det blev som att det blev något sätt att kontrollera för mig. Att visa att jag ändå var värd någonting liksom. Så på att min kropp redan på grund av den här liksom rädslan för att rodna, den här fobin för att rodna, är i ett totalt stressläge 24/7, total ångest, så
presterar jag nu också i all oändlighet. Jag pushar, även om min energi förmodligen inte har funnits där, så har jag fortsatt att liksom släpa mig fram på armbågarna. Och det drev mig ju såklart in i ännu mera stress och ännu mera ångest. Och till slut så började jag få panikattacker from time to time. När jag var ungefär 24, då tog jag emot till mig en andra gång. Och för jag var så här, nu, jag kan inte leva med det här längre. Jag gick i en skola som handlade mycket om självutveckling, så att jag började ändå blicka inåt väldigt mycket och var så här, jag måste ta mig ur det här och göra den enda som kan ta mig ur det här. Och enda sätt jag kan göra det, började jag förstå, var att jag pratar högt om det här. Så att jag berättade det här för min mentor i skolan. Vi hade väldigt så nära mentorskap. Hon peppade mig och berättade för min familj, så att jag ringde till min mamma och jag ringde till min pappa och hans fru. Och jag tror jag berättade för mina syskon. Och jag berättade det för Anton. Jag behövde bara säga det här rakt ut. Och jag behövde hjälp att hitta en psykolog. Så mamma hjälpte mig att hitta en psykolog. Jag började igen gå hos en psykolog. Jag kanske var 23. Och vi kom fram till saker. Alltså det är jättefint att gå i terapi, verkligen. Och vi hittade saker i min barndom och så här, men inte kärnan i varför jag hamnade, varför jag var så otroligt rädd för att rådna. Så att det var väldigt fint och jag fick insikter om mig själv. Men det var inte som att det tog sig an min sociala fobi och den här fobin för att rådna. Så att den fortsatte, men jag, när jag var 25 flyttade jag till Amsterdam för jag hade praktikplats där. Och sen efter det fick jag jobb och Anton bodde också där. Här började jag också, eller jag hade nog redan börjat använda festandet också som ett sätt att fly från alla de här känslorna. För att när jag festade och liksom drack alkohol och så här, då kunde jag vara den här, då släppte jag den här rädslan för att rådna. Då kunde jag vara den här sociala personen som jag alltid egentligen, som jag visste att jag var. Jag kunde vara den här personen som bjöd hem alla mina 20 närmsta kompisar på middag. Som bjöd hem alla på förfest, alla på efterfest. Den här som minglade runt i rökrummet och kände allt och alla. Och jag tror att jag njöt så mycket av att få vara den här personen igen. Och det blev ju också en typ av kroppshat, för att från att ha gått från att kanske ha spinnat, gått på spinning två gånger om dagen, så blev det här ju en annan extrem där jag totalt misshandlade min kropp. Jag åt inte bra, jag tränade inte, men jag var ändå skitsmal för att det var liksom mycket festandet gjorde att ibland så skippade vi att äta. Jag har förmodligen inte fått i mig någon näring i princip på de här åren. Samtidigt så jobbade jag i reklambranschen, så att det var ju mycket så här sena kvällar. Jag var oftast också allra först på jobbet, för jag hade ju det här, jag skulle prestera, jag skulle visa för dem att jag var värd någonting. Jag hade total prestationsångest alltid. Jag började sova sämre, jag började vakna med tryck för bröstet oftare. Jag flyttade sen hem till Sverige och började jobba inom media här hemma. De sista åren av mina 20s så blev jag i perioder, dels så var jag sjuk väldigt ofta. Så fort jag gick på semester, då blev jag jättesjuk, och så var det i Amsterdam också. Det är för att jag levde, min kropp mådde ju piss, jag levde i total stress, total ångest. Och jag kände inte efter vad jag egentligen behövde. Att jag behövde vila, att jag behövde kanske ge mig bättre kost, att jag behövde sömn. Alla de här grejerna. Vilket ju gör att man kör på, presterar. Och sen när kroppen får en chans att slappna av och vila, då kommer allting som egentligen finns där inne. Så att jag var sjuk väldigt mycket. Och sen mot slutet så började jag bli sjukskriven i perioder. Tills jag till slut på mitt sista jobb fick komma till en arbetsterapeut. Heter det så? Ja, men en terapeut via jobbet. Hon såg att jag låg på en svår utmattningsnivå. Och det var ju det här jag hade legat på under flera år. Alltså, from time to time hade jag totalt kraschat. Hade jag kunnat sitta och titta i dataskärmen och inte fattat någonting. Hade jag börjat gråta efter möten. Jag kunde inte hantera ibland att träffa folk. Och för mig gick det aldrig så långt. Alltså, det kan ju gå så långt så att du hamnar i en utmattning där du måste vara sjukskriven i flera år. Eller att hjärnan bara lägger av. Men det som hade hänt för mig också parallellt var att när jag var så ung som 25 så hade jag också hittat till mediyogan. Och
det gjorde att jag kommer berätta om det i sista videon när jag pratar om min resa mot läkning, men de sista åren, även om jag fortfarande mådde så här jäkla dåligt och levde i den här stressen och så här, så hade jag också börjat hitta ett annat verktyg än bara kanske festande eller mat eller träning eller vad det nu var, för att istället för att döva, att faktiskt börja möta det som jag gick igenom, möta det som fanns i mig och börja läka det. Gud vad svårt det är att spela in en sån här video, men det där var nog storyn om hur jag har drivit mig själv in i utmattning och som har baserats på ett otroligt självhat och verkligen baserats då på den här otroliga fobin för att rodna, hur det kunde dra igång hela den här processen för mig. Så i nästa video då kommer jag gå tillbaka och prata om varför... Hej! Prata om hur jag med hjälp av chakrasystemet, när jag hittade de här verktygen, kan förklara och förstå den resan jag har varit igenom och varför jag hamnade där jag hamnade, vilket också har blivit min grund för att kunna veta hur jag ska läka mig själv. Och då kommer jag också gå tillbaka lite längre bak än min gymnasietid, för att även om jag under många års tid trodde att det kom från absolut ingenstans att jag helt plötsligt inte kunde prata med någon utan att rodna, så kan jag nu i efterhand när jag har börjat förstå det här se att det låg saker till grund som hade satt sig i mitt energisystem, i mitt chakrasystem, som långsamt hade tagit sig in mot den fysiska kroppen och så började det manifesteras som en rodnad. Men det var inte som att det kom från ingenstans. Det är det som är intressant med chakrasystemet och vår energikropp, vårt energisystem som vi har, att ur ett yogiskt perspektiv, sjukdomar och obalanser sätter sig alltid först i din energikropp. Sen kan det ta några år innan det når din fysiska kropp och manifesteras där, om du inte går in och löser upp och jobbar med det. Och det är det som är så jäkla spännande med chakrasystemet och med mediyogan, för att det betyder, dels betyder att det är en förklaring till varför sår och saker som hände dig i din barndom kan manifestera sig som kanske en sjukdom eller en obalans när du är vuxen. Men det ger också verktyg och förståelse för hur vi kan gå in och jobba med att läka det här. Okej, jag kunde inte hålla mig från att prata lite om chakrasystemet, men vi tar det i nästa video.